Nej men, det var inte jag. Så välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra ute, för det är det mest helt enkelt. I dagens video ska jag testa med Candy. Jag vet, det här är jul, men jag skulle testa den i julas. Men jag glömde det, men jag tänker att testa nu helt enkelt. Sen är det här som är chip. Lite gott. Jag kan säkert ta en av varje helt enkelt. Det kan vara jättesvårt. Det är ju fyra färger väl? Mm, det är de. Jag vet inte om det är smart eller vad det är. Det låter gott. Jag ska få det i också. Så. Vi tar den här när den rör så här. Du jobbar upp. Då tänker man att man ska smaka päron här gröna. Smakar inte så jättemycket. Det ser jag fram på. Mm, lite apelsin gör den. Mm. Men gud då. Smakar så jättemycket. Kul godis. Men visst, ni som gillar det. Men hela helheten från 0 till 10 men en stark trea. Det här ska jag köpa inte mer faktiskt. Det var inte gott. Det enda som var god var yoghurten, men de andra smakade ingenting. Så 3 av 10. Jag tror det är det sämsta betyget jag har gett min kanal faktiskt någonsin. Om jag inte kan vara ute och cykla faktiskt. Så, nej, lite besvikelse var det faktiskt. Yes. Men, det var för mig. Så ses vi i nästa video. Tja, tja.